Välkomna till Falks grav. Som ni ser där borta någonstans. Ja, det blir roligt. Ja, det blir kul. Fan nice. Nu kör vi. Steffi, hon har kört som en gudinna. Ja, ja. Det här ska bli nice. Och Rugga, han har skött kartläsning. Jajamän. Fy fan vad nice. Hej. Nej men tjenare! Ännu en spökjakt på G. Ja, och kolla här. Va? Rugga! Rugga! Rugga vet du! Och Steffi! Jajamän! Ja, det är grejer vet du. Mm, var är vi då? Ja, var är vi då? Vi är i Habo. Vi ska käka lite pizza. Ja. Och recensera den. Ja. Innan vi åker vidare till Falks grav. Falks grav? Ja, en falsk grav. Ja. Bra. Det blir häftigt. Ja. Välkänt ställe. Ja, det är det. Det sägs ju att blommor ska lämnas där varje dag. Ja. Vi får väl se om det ligger några blommor där. Nej, ja. Kanske Steffi vill ha. Åka till länge. Ja, det är det faktiskt. Ja. Ja. Luftröker eller? Ja, jag har inte hunnit än. Så vi har redan åkt en timme nästan. Ja, så innan det här har ju ni sett på lite vyer på vägen ner. Så kan ni kolla på Rogers vlogg härifrån. Jajamän. Från Spirits Within. Så där måste ni in, gilla, prenumerera, allt. Det är bara att köra på. Jajamän, vi syns sen vid matbordet. Ja. Kolla. Det är ju en ganska intressant historia som är i den såg, eller den dom. Ja. Så är det. Ja. Mattis mat. Ja, Mattis mat. Mattis mat. Ja. Jajamän, tack. Varsågod. Tackar. Gud, går ni på? Jag hör en flamma. Ja. Lägg av. Åh. Det går en gång, Jonas. En gång. Ja. Vad har vi gjort då? Äter pizza. Pirre. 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 Pirre på pirre. Matti. Hopp. Betyg. Ja, men den får nog en fyra kebabtallriken. Det var jävligt bra pommes såg jag. Jag kan säga att min Hawaii G ger jag en femma. Så den bra. Var oj. Jättebra. Fy fasen alltså. Akta er. Ja, akta mig. Matti. Oh my. Mm-hmm. Där då. Mellan pattar och lår. Jag ska nog flytta till Habo. Ja. Jag kommer Rugga. Och han säger för betyg. Fyra och en halv faktiskt. Fyra och en halv, fyra och en halv, ja. En fyra. Okej. Ja. Samma som i övre. Ja. Jag sa också fyra. Stefan är gången femma. Min Hawaii var riktigt bra. Ja. Jag tyckte smaken i övre var lite bättre. Men storleken på den här var bättre. Så det jämnar ut sig. Storleken på den här. Ja. Storleken har betydelse. Jajebjörn. Jag har den. Jajebjörn. Ja. För fasen. Ja. 95-mans pizzeria i Habo. Det rekommenderar vi. Jajamän. Det gör vi faktiskt. Kolla. Nu är det disco här i byn. Kolla. Epa i Habo. Nu åker de. Ja. Fagerhult. Jaha, nu drar de. Nu drar de. Jag får gå dit. Ja, det var kul.
Jävla as. Ja. Gör vad detta då. Vi letar efter skjuts. Var är de då? De har lurat mig. De lurar mig. Lika as. Mörkt, Matte. Ja, vi måste hinna fram innan det blir mörkt. Ja. Ja. Så nu blurrar vi hon som kör. Ja. Hör du det? Ska vi blurra henne för? Ja, men så att inte hon blir av med körkortet. Det går så fort där. Jättefort. Ja. Men nu kör vi snabbt så är vi där nu. Hej. Gravljus och dylikt. Nej, det är det ju inte. Känns det, Steffi? Ja, det gör det faktiskt. Ja, men det låter bra. Alltid positivt. Ja. Jag tror att. Ja. Ja. Jo, det är bra. Alltså. Ja. Jag tänkte där på närmsta tal. Det är inte så många. Så. Visar att ni är här. Åh gud, mina ögon inne. Jäklar vad rysat. Shit. Helt plötsligt, ser du? Energin är 360. Samtidigt. Jajamän, samtidigt som spelåsan. Det är sjukt va? Han har gått helt varm. Om stavarna lyser upp. Jävlar, rysar alltså. Oj, ja, vad härligt. Kan du gå bort från spelåsan? Kan du få den att sluta? Det är Jonas Falk som är här. Kan du sluta spela? Kan du ta ett steg tillbaka och låt sidan? Det är en kvinna som är här. Kan du sluta spela då? Om det är prästen som är här, kan du backa undan?
också. Får den att lysa grönt. Ta tag i den där antennen där. Oj. Den värmen på röd. Lite häftigt att den blir varm. Tre olika grejer nu går igång nästan samtidigt. Det är lite coolt. Kan du gå bort från speldosan? Kan du få den att sluta spela nu? Den kommer ju dra all batterin. Kan du stänga av och så på den igen? Ja, du stänger av den så ber den. Kan du sätta på något annat? Kan du ta tag i några andra instrument där nu? Nu stängde vi av speldosan. Visa vart du är. Sen när den går förbi där så tänds den en så här bara. Sen är det synd att jag inte filmar den här. Kan du ta ett varv runt igen så vi ser att du går runt? Sen börjar den spela igen när den där.